Hej på er, idag är jag tillbaka och idag ska jag göra min första collab. Idag ska jag göra en collab med den här tjejen. Och hennes kanal kommer ni hitta i infoboxen nedanför. Och vi ska göra en face chart collab. Eller vad heter det? Face chart swap heter det. Där vi ska tolka varandras face chart. Jag har fått den här face charten av Lisette. Jag har även gjort en face chart till henne som ni kan se i hennes video som jag kommer länka här nedanför. Och ja, vill ni se hur jag tolkar hennes face chart så får ni stanna kvar och kolla. Så jag tänker att vi lägger en primer på ögonlocket och sätter igång helt enkelt. Och den primern jag kommer använda kommer från Core Cosmetics. Och nu går vi till ögonskuggor. We'll be right back.
så där, då var min look klar. Ja, på det stora jag tycker det faktiskt varit ganska snyggt ändå. Så jag tror jag ska börja göra lite mer färgglada makeup looker. Och ja, är ni nyfikna på att se hur Lisette gjorde min face sharp, så kommer jag länka hennes kanal i infoboxen nedanför, så kika in hennes. Och kommer ni från Lisettes kanal, så hej, jag heter Mattias, och vill ni veta lite mer om mig så kommer jag länka Get to know me tag i infoboxen nedanför, så kika in den så får ni lära känna mig lite bättre. Och jag hoppas att ni gillar den här collaben med mig och Lisette, så tumma upp och prenumerera på min kanal. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Yeah.